Så, nu ska vi se då. Nu var det ett bra tag sedan vi tömkörde sist på grund av halka och annat elände. Vi ser om den hästen fortfarande kan vara intresserad av detta. Där är hon, ja. Jag ska ta en liten pall och sätta mig i ett hörn här borta. Om jag kan hålla kameran så pass still så att jag fortfarande har en häst i kameran. Annars jag gör detta. Det är bra hästen, ja. Sen ska jag ta en pall och hette den ena handen och filma med den andra. Där hade vi. Så. Vi startar. Koncentrerad. Lite så. Ja, det är ett tag sedan sist. Ja, det är bra träning med de fladdrande banden. Lite bröte på banan. Bara man har bröte som de inte skadar sig på, så är det bra med mycket bröte på banan. Ja, ett litet steg bakåt. Ska vi se, där gick hon igång igen, ja. Rygga lite, men det funkar ju. Jag vet inte om det hörs, men det gör det nog. Det är lite blåsigt idag. Det är nästan alltid blåsigt i detta här. Och inget nytt. Nej, Isa. Stanna där. Jag hade min liten hund som var på väg in på banan. Det är inte bra för mig. Det är inte mycket kvar en sån liten hund om man trampar på den. Där, ja, koncentrationen kom rätt bra då här nu. Lyssna lite på mamma i alla fall. Steg bakom, så ska vi framkalla den här. Vi ska gå
kom framåt. Och där startade. Ja, kan du också gå bort ifrån banan? Bort! Bort! Ja, det var en hund till. Still. Det blir inte mycket mer spännande än så här. Alltså. Ja, någonting. Där är någonting i mun på henne. Ja, jag stänger då.